Leksands IF är de bästa. Heja, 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 Leksand, Leksand. Va? Nej, det är lugnt. Det är lugnt, jag åker upp till Robban, ja. I Bredbyn. Ja, Glåma på Kirchsteiger eller vad fan som helst. Jag åker upp till Robban, ja, Bredbyn. Där kan det bli drag. Nej, alltså vi ska kolla på ishockey så. Det är första nu. Bäst av 7. Fy fan, det kommer... Va? Ja, visst. Jag kollar hos han, ja. Sur hon då, vet du, för... Ja, hon håller på vita hästen hon. För hon kan jag fatta med grinig, kärringen. Vita hästen. Ja, men jag tycker hästar är så fin, men... Sluta. 2 klassiska lag. Modo Hockey Town mot Leksand. Fy fan, kan det bli bättre? Kom igen